den här Tommy Wikström, han har ju varit snabb så in i bomben idag också. Ja, vi får väl gratulera till den här klassegen, va? Tack, tack. Ja, har ni haft en bra dag? Ja, absolut. Ja, jag har mått lite dåligt i bilen. Alltså? Mikaela blir ju väldigt åksjuk, så hon har ju kräkts lite, som vanligt. Ja, men det är ju... Ja, det hör till. Ja, det hör till, ja. Det hör till, det är som vanligt. Ja. Ja, men det, ni har rutin på det också. Ja. I varje fall hon. Ja. Nej, men det har gått bra, det var bara roligt. Ja. Ja, bil och allting har fungerat och inga stenar har det varit i vägen. Nej. Vi har klarat oss. Ja, det har varit lite sten annars tycker jag. Ja, mycket sten. Ja. Mm. Ja. Nej, men det var roliga. Ja, annars var det ju roliga vägar. Passa våran bil. Ja, det är en fin bil. Han sa, det var någon som sa, ja, men han åker så, det kommer nog hugga i en sten till sist. Han kan inte bara åka på det viset, var det någon som sa. Men... Ja, förr eller senare så händer det. Ja, så är det. Ja. Men det hör till det. Ja. Tack ska ni ha. Ja, tack själv. Tack.